Jag skulle säga att man faller tillbaka på där jag är just nu. Mitt hem, min familj, mina barn, min fru, mina föräldrar och svärföräldrar etc. Det är det man faller tillbaka på. Men samtidigt måste jag säga att just för egen del så har inte jag förändrats så jättemycket. Tror jag inte i alla fall. Utan jag är ju fortfarande samma gamla masse. Du har inte blivit fartblind då alltså? Jag tror inte det i alla fall. Ja, och det har ju onekligen gått undan för The Playtones, som för ett år sedan sprängde sig in i det svenska folkhemmet i och med segern i dansbandskampen. Därefter följde ett smått hysteriskt turnerande över hela landet, varvat med skivinspelningar. Men inget av det kommer att kunna toppa det som nu väntar. The Playtones är klara för Melodifestivalen och går in i delfinal 3 i Linköping den 19 februari med låten The King. Är Playtones Melodifestivalen? Jag vet inte. Men låten känns jäkligt bra som vi ska spela. Och det är det vi utgår från egentligen. Att vi ska göra den här låten, göra så bra framträdande som möjligt. Sen så är det vanliga Playtones. Ändra inte på ett vinnande koncept alltså. För det var med samma inställning killarna gick in i dansbandskampen. Även om de i början kanske upplevdes som en skarp kontrast till den mer etablerade dansbandsvängen. Alltså allvarligt talat så tänkte vi, jaha. Vi får vara med i tv, vad roligt. Här kommer vi liksom bönder från Blekinge och ska spela i tv. När vi kom dit så kom vi med en gammal rostig van. Bland alla turnébussar. Vi öppnade bakdörren för att packa ut och rulla alla våra madrasser ut till exempel. Så det, vi hade aldrig kunnat drömma om det. Det här kallas för Trilby hat, just det här stuket. Och här har vi en pork pie. Mattias har gått ner till 20% arbetstid på sitt gamla lärarjobb på Blekinge tekniska högskola. Nu är det alltså musiken som gäller i första hand. Men det finns naturligtvis baksidor med det nya livet. Ja, det blir en jäkla massa resor. Till exempel i helgen när vi var i Lycksele och spelade så var det 126 mil enkel resa. Bäst är ju just det man gör när man står på scen. Får spela. Det är det bästa, att möta publiken givetvis. Att kunna leva på sin hobby måste också vara viktigt. Naturligtvis. Det är ju helt fantastiskt att kunna få den här chansen. Jag tror det är på en ganska normal jordnära nivå. Och sen så bor vi ju inte vid Stureplan heller. Det kanske är en fördel. Det är absolut en fördel.